Under en svenska uppsats använde jag också början på Oljan checkar in-manuset när jag inte hade någon fantasi. Oljan checkar in, Andreas Garlund. Klockan är 16.00. Utanför hotellet Lyx är allt lugnt. Plötsligt öppnas hotellets bakdörr. Nu syns två gestalter ifrån den halvt öppna dörren. De börjar gå i riktning mot den jordiga vägen som ännu inte är färdigbyggd. Nu kan man utskilja gestalterna som två araber. Den ena är stor och kraftig med ett stort svart skägg. Den andra mannen är betydligt kortare med ett litet pipskägg på hakan. Båda går klädda i en djellaba. Som huvudbonad bär de en kaufia och solglasögon. Den stora mannen bär på något som liknar en borr med ett stort gult handtag. När de når vägen sätter de borren i marken. Ett underligt surrande kommer från maskinen. Den lille mannen tar fram ett smalt rör med en glasbehållare längst upp. Han sticker ner den i marken på samma gång som han tittar sig omkring. Glasbehållaren fylls med en svart vätska och ett lömskt leende flyter över den lille mannens läppar. De båda araberna ser sig omkring, sedan försvinner de in genom hotellets bakdörr. De passerar hotellreceptionisten som låtsas slicka på en ofungerande bläckpenna. Men han kan inte låta bli att smygtitta då och då på vad araberna håller på med. Nu ser han ännu en arab komma ut ur hissen mot dem. Denne bär också djellaba, kofia och solglasögon. Han har en tunn mustasch som hänger ner vid mungiporna. I handen bär han en stor röd väska. Denne räcker över väskan till den lille mannen och tar emot borren och glasbehållaren. Telefonen ringer vid receptionen och den tredje araben skyndar tillbaka in i hissen. De två första araberna går ut ur entrédörren till hotellet med väskan. De går in i en byggnad längre bort. Inne i byggnaden möter de en fin kostymklädd man. Den här vägen, mina herrar. Så fortsätter de in till ett stort konferensrum. Vid det stora runda bordet sitter 3 kostymklädda karlar. Den ene sitter i mitten och verkar vara chef. Så bra att ni kunde komma med så kort varsel, mina herrar. Araberna lägger upp väskan på bordet. Vi skulle vilja köpa ett stycke mark. Det här borde räcka. Den lilla araben öppnar väskan som är fylld med pengar. Vilken mark då, undrar en av karlarna. Landstycke 380, säger araben. 380, det ligger ju i min berömda hotellkedja, säger mannen i mitten plötsligt. Ja, vi bor på ett av hotellen där och vi tycker att marken ser lovande ut, svarar araben. Omöjligt. Så många riksdaler som den hotellkedjan ger så skulle jag inte sälja den för allt smör i Småland. Jag är ledsen, mina herrar, men det blir ingen affär. Den stora araben börjar rabbla några ord på arabiska. Den lilla araben lugnar ner honom och börjar gå mot dörren. Den stora mannen öppnar dörren och den lilla mannen vänder sig om och säger: Vi återkommer, räkna med det. Araberna skyndar sig in på hotellet. Klockan är nu 17.30. De skyndar förbi receptionen och in i hissen. De går av i 3:e våningen. Där väntar ytterligare 4 araber. Alla 6 araberna går in på ett hotellrum. Där inne väntar oljeshejken, ledaren för araberna. Shejken är klädd i djellaba och en bonus. Huvudbonaden är en kofia med en fjäder i kransen. Ett långt pipskägg sticker ut från hakan och långa mustascher hänger vid mungiporna. Solglasögonen täcker ögonen. Fortsättning följer.